Jag vet inte om jag vet inte om jag spelar den här. Nej, den här är inte fan spelad. Vad var det här du? Jag glömde ändra mina perks igen alltså. Vad är frågan? Men vi sitter i Det är en myra, Va? En Myers myra. Ja, men den var ju ingen farlig. Livets farliga myra. Wiggle, do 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 do. Wiggle. Vi kan ta det ändå. Vad kommer vi? Kommer du level 3? Var det? Jag kan inte se. Han gick efter honom. Ja, han level 3 nu. Hollanda. Han stack. Han är i huset nu. Gick han ner eller? Gick han ner eller? Han är level 2. Fan. Generatorerna går på. Nu har han klåsat på mig. Är han ute efter dig? Nej. Han verkar vara ute efter mig. Ser det så? Det ser så ut. Herregud alltså. Var han level 3 igen? Fan, snabbt suger han. Han suger jävligt snabbt när han. Hollanda. Håller på med det sista. Åh, så klättrar jag över så sakta. Varför gjorde jag en slow vault för? Hur fan kan du escape och sådär? Ja, han räddade mig. Han var en poler. Han drog en flashlight på. Flashlighter i sötskap. Gick han ner nu? Ja. Vet man när han går upp eller ner? Det hör man. Eller ja, du vet inte, men du får lyssna efter när han går upp första gången. Nu gick han upp.
en snabbsugare. Tycker inte om det var jävla som jag tyckte det. Oj, han är här. Han är vid den här ytterdörren. Jävel på suga. Level 3.